Tjena, då var det dags för lite Minecraft. Eller ganska mycket Minecraft faktiskt. Project Ozone 2 kör vi vidare på. Vi har hittat två. Peridot. Som vi ska lära mig lite senare. Jag har nämligen sivat allt is. Men vi håller på med de här. De här. Jag har egentligen tillräckligt många. Men. No, hello friend. Men de registrerades ju inte eftersom vi fick dem via en sån här bag. Reward bag. Så att jag måste skapa 7 till. Eller 5 till i alla fall. Så jag behöver mera obsidian. Obsidianer. Och jag tänkte så här. Vad är det vi brukar göra obsidian i? Jo, det är ju. Just det. Och därför så behöver vi lasrarna. Och därför ska vi bygga två lasrar idag. Och då ska vi se. Laser. Då behöver vi. Oh, jag har precis så det räcker. Två sådana. En grön. Redstone. En blå. Vad var det mer? En blå. Och en diamant. Wait, what? Ah. Där skulle det vara. Behöver jag fler blå? Var är vi där? Här är vi blå. Så. Cool. Då har vi en laser. Då ska vi se. Just det var inget uppdrag där. Var har vi själva Table of Death and Destruction? Där har vi den. Då ska vi se, vad ska vi hitta på mitt. Det måste ju vara i närheten av strömkällorna här, annars så kommer det bli tokigt. Jag tror inte min bas är. Just det, jag byggde en sån där. Det kanske kan jag visa. En slab. Coke oven. Och jag har slängt in lite block of coals så att vi får det här. Och det gör ju för sig att vi skulle kunna göra så här. Så där. Där har vi nämligen den där. Coke oven. Så. Och sen. Vänta nu. Var det? Okej. Det här kommer nog med där. Treated wood planks. Engineering manual. Ja, det var det där som. Ja, just det. Jag försökte läsa och förstå. Jag öppnade den här. Och så var det världens minsta text. Och så hittade jag ingenting om. Tree. Ja, titta där. Jag vill bara söka. Wooden planks covered in creosote oil. It is however one of the most important materials you will be using in immersing. So you better be prepared to create a lot of it. Jo. Men hur? Treated. Double slab wood planks. Aha, ja, okej. Okay. Pretty easy. Så det borde vara kanske sådär. Oh, titta. Coolt. Och då ska vi ta. Ja, jag vet att jag har varit lite sidetrackad här, men det blir ju alltid det. Vad är det vi ska göra? Vi ska ha fler. Nej, vad tror jag? Och så tar vi. Jag hade tre redan flaskor. Det var ju konstigt. Så. Hur många skulle vi ha? 64 stycken. Det var lite mer än vad jag hade. Så. Och så tar vi en hink. Står där. Så behöver vi lite till. Då är frågan, försvann flaskorna? Nej, där är de. Bra, så. Då är hinken också. Perfekt. Nice. Och nice. 64. Perfekt. Boop.
Vad har vi här då? Blast bricks. Okej. Okay. Vad är det då? Och varför ska vi ha sådana? Blast. Crude blast. Furnace. That should, purely high carbon fuse may be used for a furnace. A bit of cold coke. Steel. Create slag. Blah, blah, blah. Nether bricks. Oh, okay. Det var lite så jobbigare. Och blaze powder. Okej. Okay. Ja, då väntar jag lite med det. Slängs boxen där. Där. Så. Hade vi några strömmingar här? Nej. Då ska vi se. Då ska vi ha duct. Och så ska vi ha leadstone flux duct. Och då blir redstone och lead. Och hur mycket redstone har vi? Vi har 3. Vi har 26. Och så ska vi ha lead. Där har vi lead. Och så skulle vi ha glas. Det är lite värre med det. Nej, det var inte alls värre med det. Det var ganska perfekt med det. Nej, varför kan inte... Då ska vi se. Då skulle vi ha den där och den där. Och vi gör för hela slanten. Så. Och då ska vi se. Om vi tar här. Och så där och där. Här kommer vi ha 2 sådana. Nej, vi gör så här tillfälligt bara. Att vi sätter den. Då kan jag bygga ut med flera där. Och så gör vi så här. Sätter vi den där. Och så sätter vi den där. Så. Det blir fin. Och då ska vi se här. Om. Vad var det vi skulle ha den där till? Jo, vi skulle göra en transposer. Och då är det en sån. Här ska vi ha. Invar gear. Weird stuff and weird shit. Oh my god. Okej. Vi skulle kunna. Åh, oh, vad är det där för någonting? Lens. Ja, coolt. Man bara, nej. Och ska vi se. Hade vi någon sån här Konstantinopel? No. Ingen där heller. Men här har vi faktiskt invar gear som vi skulle ha. Det är i och för sig bra. Och då är frågan, hur gör vi den här sista kom, vi gör sådär, vi gör men, så den där, hur gör vi en sån där? Det är nickel och koppar. Frågan är, kan vi måste krossa det på något vis. Okej. Okay. Nu ska vi se. Då tar vi koppar. Och nickel. But we don't have any nickel, silver, aluminum, osmium, copper, iron. Zink. Kom igen nu, Niklas, där har dig. Cool. Den där är avstängd. Är det någonting som ligger där i? Nej. Smaskar vi på den här. Frågan är vad som händer om vi slänger in koppar här också. Vi kan ju faktiskt ta och testa det bara för att se om det blandas. Okej, det där. Smälter fort. Så, men om vi tar... Den där och så gör vi 1, 2,
3. 4 stycken. Ska se här om det. Okej, okay, jag behövde inte göra så. Det funkar ändå. Alltså. Då slänger vi tillbaka allting. Så. Ferris ore blev det till slut. Där kan vi lägga tillbaka. Där. Där kan vi skicka in. Där. Så. Basic. Oh, great. Den kan vi inte coola öppna förstås. Ska jag bara se. Vi gör så här. Ska vi göra en till? Jag kan inte. Vi har bara en obsidian. Shit. Jag tror att jag har använt upp all. Ja, så vi gör så här. Vi tar och lägger tillbaka den där. Lägger dem där. Redstone har vi här. 24, 29 stycken. De här ska vi gå ner och öppna sen. Det kommer bli kul. De där. Är det fullt? Upp, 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 upp. Ja, lite allt möjligt joxer. Så. Då ska vi se, då har vi några konstanter. Slänger vi in det här. Hur många skulle det vara nu då? How many? 4 och 4. Vem blev det? Gör vi en sån. Okej, den behöver 500 000. Och vi har 40 RF per tick. Kommer ta en stund. Okej, så varje sån här liten prutt är 40 RF. Okej. Nej, men då behöver vi verkligen fler sådana. Och då behöver vi mer obsidian. Så att om vi då gör en Oj! Finns ingen sån. Thermal. En ja, men det är väl samma sak va? Den där ska ha. Ja, precis, den ska ha samma. Så det är egentligen den här vi ska göra, för det är den som gör obsidian. Då kan vi ta och öppna. Vänta, har ingen mat? Det var möjligt. Nu har jag det. Hur är det med. Det behövs ju inte längre eftersom jag använder ju lava. Det gör ingenting. Så att alla de här skulle vi kunna ta bort. Jag kan ha dem kvar som backup. Det spelar väl ingen roll. Så, vi öppnar då en basic. Yay! Vi öppnar reward bag som är greater. Yay. Oh, skräp. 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 Okej, okay, men då går vi ner i the underjord. Och så, och den här börjar bli full av skräp nu så nu kan jag inte, ah, där är en till. Och där är vi massa sådana där. Så att vi tar och sparar undan lite magneter. Det står där. Ja, där har jag min mat i sig. Så. Och de där. Allt det här. Ja, de där är synd att förlora förstås. De lägger vi där. Det här kunde vi inte. Kan vi lägga dem där då? Nej, det kan vi inte. Vi börjar få för mycket grejer helt enkelt. Så, där har vi en basic reward bag. Nej men titta här, Hamlet of Growth. Det är tror jag en femte sån där vi får nu. Så, jag undrar om jag inte har en stor också här. Var la jag den? Där, Compact Giant Supercube. Cool, då kör vi. Behöver jag, ska jag verkligen med de här? Det är ju jättesynd. Frågan är om vi ska göra dem i den världen eller den världen. Det är en bra fråga faktiskt.
Vi tar dem i den där mörken. Why are you so mad, bro? Så. Men istället för att öppna dem här nere, vilket jag undrar om det verkligen funkar, så jag tycker vi ska gå ut här. Sen så gör vi det här ute in the open. Får vi se. Här kan vi göra. Här kan vi. Jag vet inte om det är för nära. Här. Cookie Monster. Okej. Nej, den är gjort nere. Ouch. Det där smärtade. Jag undrar vad det var för bok som åkte ner där. Kanske inte var det bästa stället att ha det på då. Block of Quartz. Tack. Hej då! Vad blir det så här för? Har vi fått tillbaks hälsan någon gång? Vad det där? Pinna i hela magen där. No. Varför blev det sådär? Vad hände? Ingenting som vanligt. Det kan bara vara skräp i de här. Nej, nu. Där ligger någonting. Oh, de där är ju skitbra. De håller borta creepers. Perfekt. Oh, discoboll. Varför fick jag den achievementen nu? Jag har öppnat hur många som helst. Är ni så här arga? Ja, just det, det är ni. Då är du arg förstås också. The Naughty... Oh, gee, the Naughty Librarian. Okej. Ja. Mer för dig själv. Kan jag ta med dig på något vis? Nej. Det här kanske är lite mer safe ställe att öppna sådär på. Och där hade vi någonting. Och vilken tur att jag fick den där! För då var det där precis helt ofarligt. Åh, vilken jäkla tur! Det hade ju sprängts i 280 miljoner bitar. Men precis innan så fick man den här, vilket gör att de blir helt ofarliga. Ah, gud vad skönt. Vad är det för någonting? Ah, det är min beacon. Ja, härligt. Öppna den sista då. Nej, sista är tre kvar. Vad gör du här? Tycker att du inte ska vara... Oj. Hör du din lille skit? Kom inte här och försök att ha ihjäl mig. Ja, du är. Kom då. Ja, två till. Eller fyra till, kanske. Okej. Okay. Ett notch apple. Tackar. Jag plötsligt funkar det med nu, för gjorde de inte där inne. Jaha, fiskespö. Fishing rod.
Nice. Ah, det blir bara bättre och bättre. Ja, vad blir det nu då? Pig of Destiny. Pig of Destiny, ta den där. Kan det bli något bra? Nej, kan det bli någonting? Var grisen i vägen, eller? Nej, det är det. Det blev någonting. Det blev en ocelot. Ja, okej. Okay. Det var dem. Ja, då går vi upp och öppnar lite. Eller går upp, vi åker hem och öppnar de där lootbagsen. Och ska vi se om den där lasern har kommit någonstans. Nej, den håller fortfarande på där. Så det är inte mycket att hurra för. Den är halvvägs. Ja, okej. Okay. Trott. Och då tar vi och kollar här. Kan skicka in de här grejerna där. Så, då ska vi se. Om vi öppnar den. Och vad fick vi då? Vi fick en chance cube fick vi. Men resten var det bara skräp. Hopp. Ja. Ja, den där glömde vi. Den måste vi fixa. Nu gör vi. Vi går ner. Oj, nu kommer jag dö. Det känner jag på mig. Så att vi gör så här. Vi fegar. Jag kan inte fega. För det är så mycket skit över. Det behöver inte till kista. Nej, ska jag se. Om jag dör så är det inte hela världen. Ja, min rustning då förstås. Den håller på att försvinna i alla fall. Den håller på att försvinna i alla fall. Oj, han hoppar ner i lava. Nu verkar det ju onödigt dumt. Oh shit, tänkte inte på att de där är ilskna. Jag kan ta oss den. Han tar inte mycket skada, det gör han inte. Tillräckligt. Så. Ja, oh, vad är det? Hur bra som helst. Det är sån där farm som jag vill ha. Det där ljudet. Det är så sjukt läskigt. Oj då. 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 Hoppsan, hoppsan. Ah, det gick bra. Tänk om den här hade sprängts i bitar. Tror inte jag tänkte hela vägen där. Men, man får chansa lite ibland. Okej, det var det. Det var inte så jättebra grej vi fick, eller? Ja, den där blev jag för jäkligt nöjd med. För då kan vi ploppa ner den här typ och så bara kommer vi kunna harvesta mycket som helst, vilket är jäkligt nice. Så den där vill vi ha, den där vill vi ha, den där vill vi ha. Resten är väl lite så här, nej. Men den kan få vara där, för påminn mig om att det är där den ligger när jag börjar springa runt och skrika och vart att jag inte hittar den. Så ska vi ha den där, och så ska vi ha den där, och så ska vi ha den där, och så ska vi skita om andra. Så äter vi. Nice! Bra! Då tar vi upp dem där, jag vet inte här. Se om det kommer till fler chickens. No. Okej, men jag väntar på att den här ska bli klar. Sen gör jag en igneous extruder. Så att jag får obsidian produktion. För att det behövs rätt mycket och det är så jäkla jobbigt att stå och hacka det hela tiden. Även om jag har en cobblestone generator så behöver jag en för obsidian. Och då kopplar vi ihop den här borta.
med lavan. Och vatten på något vis. Så det blir bra. Så att jag fixar det. Och så ses vi i nästa. Ha det bra. Tjena, hej.